Jo, African people. Det här är svenska regeringens upplägg. Kom och lyssna på Doggy Bag. Svenska regeringen. Talking to you, African people. Kom igen, say yes, say yes. Okej. Okay. Hello Africa, är det någon hemma? Hallå broderland, är det någon där? Hallå Afrika, är det någon hemma? Hallå broderland, är det någon där? Hallå Afrika, är det någon hemma? Säg oss! Hallå broderland, är det någon där? Hallå Afrika, är det någon hemma? Hallå! Hallå broderland, är det någon där? Hallå Afrika, nu är vi här. Vi är från Sverige och vi är 700 stycken. Köp några flygplan så kommer vi och sjunger. Hoppas ni tycker det är en bra affär. Titta här, det där det är. Göran Persson, han har sina brister. Men han är ju statsminister. Var snälla mot honom och låt han skaka hand. Han kan ju vara lite dumdryg ibland. Men vad fan, han är från Sveriges land. En svensk politiker är en man som är blond. Som kostar sin semester med erat bistånd. En svensk politiker har så mycket förstånd att han bekostar sin semester med erat bistånd. Vi, våra resor kanske är dyra. Men vad fan, det betalar vår reklambyrå. Hallå Afrika, är det någon hemma? Hallå broderland, är det någon där? Hallå Afrika, är det någon hemma? Hallå broderland, är det någon där? Ja, regeringen och några svenska artister, bland annat Doggy Bag från rally-ensemblen, åkte till Sydafrika. Och nu har jag lite svårt att få till de här bokstäverna. Är någon som kan...